Hej alla elever på Johannes Hedberg gymnasiet. Fantastiskt, jag hör nämligen rykten om hur ni har en ny klubb, en ny organisation kan man väl säga. Våga vara vän. Alltså jag blir helt rörd i hjärtat, det är magiskt. Det tyder på att man tar det här problemet på allvar. Och jag själv har ett ganska stort engagemang i det här med mobbning och har gjort ett tv-program som heter Morgans mission. Där jag undersökte vad är det som gör att mobbning överhuvudtaget finns. Och jag kom ju fram till det att det finns liksom inga onda barn. Utan det är ju miljöerna, kulturen, inställningen man har i ett klassrum. Och en av de viktigaste lärdomarna vi drog ifrån den serien var att om man ser och hör så gör man. För om man ser och hör och ingenting gör, då är man en del av problemet. Då är man lika skyldig. Och ni ska veta det att tystnaden är det största sveket. Så jag är jättestolt och jag önskar er all lycka. Kör hårt tjejer och killar.